till start. Där har bilen släppt fältet. De är iväg i kvällens tredje lopp. Mycket snabb ut till ledningen. Nummer 5 på ett Broline följde invändigt av ett Clement Sam. Via tredje spår, 7 på Tagoras Face som är på väg fram. Först utvändigt ner i tredje invändigt, 2 Total Darkness. Fram 2 utvändigt och galopperar nummer 2 Total Darkness. Fram i andra utvändigt då nummer 6 Empty King of the Hill. Som bakom sig har nummer 4 Inser Eky. Är på väg upp mot första 505 på ett Broline. Kommer till halvvarvet. Diskvalificerad nummer 2 Total Darkness Johnny Takter. Första 500 gick på kilometertiden 13,1. Med nummer 5 på ett Broline i ledningen följde rygg av ett Clement Sam. Först i andra spår nu nummer 7 på Dagoras Face har bakom sig andra utvändigt nummer 6 Empty King of the Hill. Tredje invändigt har 3 Centaur från en tro. Som tredje efter andra spår hittar vi 4 Insör Q varvet på kilometertiden 15,3. Sist på innerspår 9 Exceed GT, allra sist i andra spår 8 Takes Two for Tango. Vi har dem på slutrundan drygt 900 meter kvar. Favoriten där framme i ledningen 5 på ett Broline har 7 Pythagoras Face på utsidan. I rygg på ledaren ett Clement Sam, andra utvändigt nummer 6 Empty King of the Hill. Som tredje på innerspår följer 3 Centaur från en tro. Tredje utvändigt har 4 Insör Eky. Provar nummer 8 Takes Two for Tango. En attack i tredje spår samtidigt som 1500 meter passeras där framme på 15,0. Med nummer 5 på ett Broline i ledningen. Då attackerar 6 Empty King of the Hill först i tredje spår. Mindre än 500 meter kvar. 5 på ett Broline leder. 7 Pythagoras Face på utsidan i tredje spår. 6 Empty King of the Hill. I ännu vidare spår nummer 8 Takes Two for Tango. Vi har i rygg på ledaren ett Clement Sam. Så ser det ut när vi kommer in för upplopp. Nummer 5 på ett Broline favoriten leder. Har nu 200 meter kvar. Följd av ett Clement Sam. 7 Pythagoras Face. Drygt 100 meter till linjen. Ett Clement Sam försöker att utmana. Men det är klart grepp för favoriten. Nummer 5 på ett Broline. Diskvalificerad nummer 3 Centaur från Metro. Resultat lopp 3. Det första uttagningsloppet till Konung Gustav den femtes pokal. Här segrade nummer 5 på ett Broline och Peter Untersteiner. Två blev ett Clement Sam, Ludwig Colgini. Tre blev nummer 7 Pythagoras Face, Örjan Kihlström. Ordningsföljd 5-1-7. Dessa tre vidare till finalen. Vi ska också säga det att lottningen till finalerna i Drottning Silvias pokal och Konung Gustav den femtes pokal sker efter lopp 10 här i vinnarcirkeln. Segrande på ett Broline är uppfödd av Broline International AB Sven Ljunga, ägd av Sven Göran Sjöström Lindome, tränad och körd av Halmstads Peter Untersteiner. Och vi hälsar kretsen kring på ett Broline välkomna fram till prisutdelning. Varsågoda.
Steiner kvalar in på ett Bronline. Var det just nu? Jo, det känns bra. Det var ju snöplig årsdebut här för 2-3 veckor sedan. Så man var ju lite bekymrad om hur det skulle funka, men det funkade idag. När kände man att det funkade just idag? Ja, det är inte... Förra gången kändes han ju faktiskt fin och sen helt plötsligt 50 kvar så tappade han stilen och gick över i pass ett par steg. Och så man får ju inte andas ut helt förrän linjen är passerad. Så du hade lite bakhuvudet 100 kvar att nu får jag nog ändå passa. Precis, jag kan inte sitta och glänsa för mycket så jag får ju vara på min vakt. Vad har hänt med honom sedan 2015? Ja, vi tog ju ifrån han efter kriteriet, han var lite sliten då och stod över bredvid kant. Så ger vi han ett halvår och så laddar vi för de stora loppen nästa år och detta var ju det första och nu etapp ett är klar i varje fall att vi är med i en final. Hur var intrycket på honom idag? Jo, han vann ganska bekvämt och lite små grejer är där väl att fila på. Men sommar då? Ja, det håller jag för mig själv. Är det en yrkeshemlighet? Ja, där finns ju lite grejer ska bli bättre. Han vinner ofta loppen från ledningen för han är så startsnabb. Är den här som gynnande att gå i ledningen? Ja, det är ju oftast enklast. Det är vägen där ju. Så, men jag tror han kommer bli allround. Han är inte rädd för att gå i ryggen och sånt. Så, det blir ju, taktiken är ju lätt när han är lite snabb ut. Grattis. Tack. Och vi tror att vägaren ska göra också. Gratulerar. Tack så mycket för det. Hur känns det att ha kvalat in till Åren Gustav den femtes pokal? Det känns väldigt stort. Härligt. Och att den blir sedan veckan blir det ganska bra. Så du har laddat hela veckan alltså? Sen kriteriet faktiskt 6 månader. Så det känns jätteskönt. Hur nervös var du efter årsdebuten? Ja, man var väldigt konfunderad faktiskt. Det gjorde väldigt bra från sig årsdebuten med HB. Som tog sig ändå från start. Han är ganska enkel utrustning på sig. Inga resiga överhuvudtaget. Och han fick en kräm ökning fram i andra par ytter. Och sen gick han kast till bad i sista sväng. Hoppade greppet på uppgapet. Och sen gick det fastgång tyvärr. Men tråkigt. Känslan när du passerar mållinjen och hur var den? Du sprang väldigt. Idag? Ja. Ja, det är långt bort ifrån sängen. Så att man får sig skylla sig. Känner man sig ung och pigg då, ungefär som hästen? Nej, jag känner mig gammal. Hästen är ung och fin. Stort grattis i alla fall. Tack så mycket. Tack så mycket. Den Göran Sjöström från Lindom äger på ett Bronline som tillsammans med Peter Untersteiner kvalar in till final. Och för er som gillar fina travhästar, 900 kvar är han nu på innerspåret i långvagn. Ankel Lasse som imponerade vid sin Sverigedebut och i sulken sitter hästens tränare Stefan Melander. Alltså Ankel Lasse 800 kvar nu i värmningen. Och här alldeles strax kommer det vara en extra bilprovstart så vi meddelar kuskarna detta. En extra bilprovstart alldeles strax. Precis, den extra bilprovstarten kommer att ske direkt efter segerfleringen som här kommer till det första uttagningsloppet, Konung Gustav den femtes pokal. Kvällens tredje lopp, nummer 5 på ett Broline, tränad och körd av Halmstads Peter Untersteiner.